Jag tror det. Jag tror det bara olja, vad står det? Oljeborgen. Oljeborgen i stan. Jag heter oljekälla mitt i stan. Oljekälla. Hemlig oljekälla i stan. Arvika, oljekälla. Privatperson, bara ett olja, så att säga. Det kommer hemlig, så att säga. Oljeborg, ska jag ta en intervju på det? Den där oljeborg ska få en. Den där oljeborg. Ja, fy fan. Det var det jävla. Det var smart. Det var spännande. Nu ska jag sätta en ny bå här. Så här, det ska passa sig. Här går det snabbt. Det var fan så snabbt det gick. Det var automatik. Nej, så här.